välkommen till sommarmusik i Gamla Uppsala kyrka. De fyra första helgerna i juli kommer de inspelade andakterna att utgöras av korta konserter som vi har spelat in här i kyrkan. Dessutom kommer vi att bjuda på den vanliga sommarmusiken som man kan lyssna på live här på lördagar klockan 18. Det kan man läsa mer om på vår hemsida. Vid de här inspelade konserterna så får vi höra Susanne Näslund, Erika Lindgren Liljenstolpe, Gunnel Hellqvist, Mattias Karlsson och jag själv, Pontus Leitz, som ska musicera för er. Vid mina konserter kommer jag att framföra svensk folkmusik i arrangemang för orgel av olika svenska organister och kompositörer. Det blir arrangemang av Gunnar Idenstam, Bengt Granstam, Oskar Lindberg och Gamla Uppsala kyrkas tidigare organist Thomas Niklasson. Varmt välkomna!